Att slussa är magiskt och helt fantastiskt. Eller så är det lite som att åka hiss. Du vet på vilken våning du ska av och du känner knappt av att du rör på dig. Precis som båtar så är också alla slussar olika. I slussen mellan Mälaren och Östersjön så skiljer det knappt en meter mellan högt och lågt. Så det är inte speciellt svårt att hålla båten i de tampar som sitter fast på slussväggarna. Annat är det i Strömsholms kanal. Där kan det skilja upp till 16 meter vilket gör att det blir riktigt strömt i vattnet och då gäller det att hålla i ordentligt. Men det är inte farligt att slussa om du vet vad det är du ska göra och det är inget skilsmässodike. Det är en myt. Däremot så är slussen ett perfekt ställe att träna just ditt ledarskap på. För i slussens inhägnade miljö kan du verkligen öva på hur du hanterar ditt sinnestillstånd och hur du leder andra. Och när du väl har koll på det, ja då kan du ju njuta av en magiskt vacker slussning som den som finns i Strömsholm. Eller att du bara förnöjsamt tar din hiss upp eller ner till din destination.